Vi skulle vilja ha Sverker Maltesjö ifrån svenska landslaget upp till sekretariatet. Sverker Maltesjö upp till sekretariatet, tack. Hit nummer 3 i vattnet, och Petra, du har koll på hit nummer 4 som kommer här efter. In heat number 4, in lane number 1, we will see from Krakow, Andrea Litvin. Lane number 2, from Krakow, Barbara Kaja. Lane number 3, from Hovestaden, Vera Stone Hansen. Lane number 4, from Helsingfors, Vilma Rutsalainen. Bana nummer 5, från Järfälla, Hanna Görlund. Bana 6 från Väsby, Hanna Miram. Bana 7 från Södertörn, Greta Nyqvist. Och på bana 8 från Neptun, Vilma Brolund. Tittar jag tillbaka i papperna igen och har alltså finalplatser att fylla upp. Och det gäller 50 meter ryggsim och 200 meter frisim. Vi har en ledare från Bianca och en ledare från Hovestaden upp till sekretariatet. A spot in the final, 200 meter freestyle women. I need a coach from Piatka. And the spot will go to Milana Kadpic. And then in 50 meter backstroke women, spot will go to Emma Morge from Hovestaden Swimmer Club. And I need the coaches to let me know if these two girls are going to swim the final later on this afternoon. Nummer 5 sedan ska vi få se på bana nummer 1 ifrån Sundsvall, Gloria Musito. Lane number 2 från Denmark, Merit Toft Jensen. Bana 3 från Södertälje, Emma Sundstrand. Bana 4 ifrån svenska landslaget, Vilma Ekström. Lane number 5 från Sörland, Amale Torstensen. Lane number 6 ifrån Bergen, Susanne P. Olsen. Lane number 7 from Trondheim, Sara Wolfgang. And lane number 8, Bärum, Victoria Rung. Ja, det är lite framåt i tiden, för nu är det hit nummer 3 i vattnet som närmar sig mål. Så vi ska presentera i 4 här lite snabbt. Och där har vi Andrea Litvin från Krakow, bana 1. Bana 2, Barbara Tjaja, även hon är från Krakow. Bana 3, Vera Stahl Hansen, Hovestaden. Bana 4 från Helsingfors, Vilma Rotsalainen. Bana 5, Järfällas Hanna Görlund. Bana 6, Anna Miram från Väsby. Bana 7, Greta Nyqvist Södertörn. Och bana 8, Neptuns Vilma Brolund. Into next seat in lane number 1 from Krakow, Andrea Litin. Lane number 2, also representing Krakow, Barbara Tjaka. Lane number 3 from Hovestaden, Vera Storm Hansen. And in lane number 4 from Helsingfors, Vilma Rotsalainen. Vinnaren hittet här heter Tova Andersson, in på tiden 2.26 och 80.